välkomna till Lustgården. Vad tycker och tänker svenska tjejer om sex egentligen? Hur ofta har ni sex? Nej, man kan inte bli för kåt. Våra sexexperter från RFSU. Hur mycket lust är normalt? Det är egentligen tur när båda har lust i samma tillfälle. Ni kommer också att få lära känna vår underbara panel som består av 100 tjejer. Lustgården, premiär onsdag 20.00 här på TV3.